Hej på er allihopa där ute! Mitt namn är Kim Power. Jag hoppas ni har en underbar dag där ute. Det här är en helt ny värld! Jag hade tänkt att jag skulle köra en ny Let's Play. Det här är en av de senaste snapshotten till Minecraft som är typ, vad var det nu? 21W08 för, ja, vänta, ja, 08B. För jag har hört att den här är liksom, den är stabil nog. Vi kör på den här liksom. Det är så himla mycket som händer i Minecraft med alla liksom, det är caves updates och det kommer nya ores och allting. Och jag liksom, jag vet ju knappt vad jag heter längre. Men jag kollar jättemycket på en youtuber som heter Python. och han, jag blir så inspirerad av honom. Och han gör så liksom gulliga saker och sådana saker. Han spelar den här uppdateringen just nu. Så jag känner att, varför gör inte jag också det? För jag vill, så är det, punkt slut. Jag började med en starter chest. Jag tänkte att det var en bra idé. Liksom jag gör nästan aldrig det annars. Som om att jag spelar Minecraft som vanilla. Like intended, det gör jag ju inte. Jag tyckte att den här spånen verkar vara rätt så epic ändå. Liksom, ni ser, där borta har vi sådana här, vad heter det, spruce? Ja, och massa snöiga berg. Den där ser ju helt, det ser ut som dinosaurier. Och sen har vi akacias här. Jag såg också en grej här, jag sprang lite omkring. Alltså det här är också något nytt. Se upp för det här. Ni kommer få se många sådana om ni ska titta på den här Let's Play, om det blir någonting av det. Ni fattar vad jag menar kanske. Jag sprang kring och kollade lite bara för att kolla om det här är liksom en bra värld. Och må jag säga, jag har inte varit längre än typ så här. Ni ser, det är en by där borta och jag är lycklig. Ni som har följt mig ett tag. Nej men alltså snälla, det är ett träd som, det är ett jättelångt träd där uppe i himlen. I alla fall ni som följt mig ett tag, ni vet att jag älskar när det är Minecraft-byar. Så jag blir genast väldigt intresserad. Hej! Vad gullig du är. Oj, spin. Det är bara en vanlig plainsby det här, I guess, I assume. Jag kan liksom ingenting om Minecraft än att det är typ det jag har gjort liksom alla mina år här på YouTube. Det är liksom Minecraft och Sims och sådana saker. Men jag kan ändå ingenting om Minecraft, jag är bara glad att jag är här liksom. Bebe. Jag hade tänkt också att jag kunde address the elephant in the room så att säga. Som ni hör så är jag ju sjuk. Och jag är inte bara sjuk, utan jag är faktiskt utbränd också. Det är väldigt mycket som har hänt i mitt liv senaste tiden. Och det är inte alltid man kan hantera allting. Och liksom, det kanske låter lite konstigt, men det är helt okej att inte orka. Och grejen är också så här att jag har en viss standard på mina videos. Ni som följer mig, ni kanske vet det. Liksom att jag försöker göra mitt bästa med mina videos och liksom släppa väldigt frequently, vad säger man? Ja, ni förstår vad jag menar kanske. Tittaren Arnold här, gull. Jag känner också så här att jag måste verkligen lägga energi på mig. Ni vet ju hur det funkar liksom, man måste alltid prioritera sin egen hälsa och sådana saker. Men eftersom att YouTube är mitt jobb, YouTube fungerar inte som ett vanligt jobb. Jag kan ju inte vara sjukskriven till exempel. Jag kan inte liksom leva livet som en normal människa. Ni förstår kanske jag försöker komma till. Så jag tänker att en lugn, fin liten Let's Play kanske funkar. För att, ja. Nej men gud. Nej men som sagt, en lugn, fin, söt liten Let's Play. Där jag inte lägger i ner alldeles för mycket energi. Men ändå får ut videos och hoppas att någon blir glad och ni inte tror att jag har gått och dött liksom. Jag hoppas på att det kommer funka. Jag gör mitt bästa i alla fall. Men det är ju inte riktigt vad, oh, en säng, alltså jag tar den. Det är ju liksom en gratis säng. Jag bara, alltså, snor de här grejerna. Det är liksom inte vad jag tänkt att den här liksom Let's Playen ska gå ut på. Att det är liksom, tuhu, så synd om mig liksom. Att jag inte orkar vara människa. Utan det är ju tanken att vi ska skoja och ha kul och upptäcka Minecraft. Att ni ska vara med och upptäcka nya Minecraft med mig. Alltså för att jag har ingen aning om vad som händer just nu. Alltså i Minecraft. Eller kanske inte i verkligheten heller. Bebe! Rolig Bebe. Du har din faders ögon. Men alltså det här, så här ska det nog inte se ut tänker jag. Men det är ju, you do you. Kan man få typ en bättre början i Minecraft? Det kan man ju säkert få, men den här är jävligt bra alltså, det må jag säga. Jag känner att jag måste ju bo här. Ni vet ju hur det fungerar. Här, jag skulle kunna bo här, lite klött här som är till mig. Alltså jag måste ju liksom bo här, för det är så gull. Och så finns det... Bebe! Alltid bebe. Och så såg jag bina där och här har vi nästen till bina. Frågan är, var ska Kim vara bo idag? Jag måste ju sno någons hus liksom. Alltså jag orkar inte med mig själv. Alltså det här var ju supergulligt.
med lilla guldtaket här. Jag tänker typ om jag stoppar in den här någonstans. Nej, men så himla tantrum. Så himla utbrott får han liksom. Där, så nu får ni ha den så ingen blir ledsen. Men har ni liksom town meeting här nu? Är det för att jag kommit här? Ni som har sett min förra Let's Play. Jag tror bara den hette Let's Play, alltså det var inget speciellt så. Då hade de konspirationer mot mig på ön hela tiden. Och jag känner att det börjar så här igen alltså. Det börjar bli kväll, jag blir nervös, jag måste hitta ett hus att bo i, jag ska sno någons hus. Pss! Alltså jag skulle kunna bygga mitt eget hus här, men det kan jag inte göra. Har ni stängt in Hans här? Stackarn. Nej, nu ska jag gå och lägga mig. Alltså de här, stora husen, den och den, jättefin. Vi börjar här, nu ser jag till och med en matta, jättefint. Så. Om jag ska bo här, då är det dags att börja jobba då, I guess, liksom. Hörru! Det var Bebben! Oförskämda Bebbe! Så, här! Hej! Var det du som var Bebbe nyss, eller? Här har vi Fletching Archer-killen, I guess. Titta! Pinnar! Det där! I love you! Okej! Du, jag vill inte att du ska råka illa ut. Jag har inga block att bygga in det med och sådana saker. Men ni ser ju själv! 32 sticks och så får man en... Alltså det här, han är en guldgruva. Ska se här. Här har vi ett jättefint berg. Som ser lite knas ut. Så att jag kan ju ta kanske... Bebbe. Nej, jag tänker så. Så, jag kan ju ta och bygga mig in här. Och ha det här typ som grotta. Med den här snapshoten. Den här nya cave update. Så är det jättemycket som verkar förändras. Som sagt, jag kan ingenting om Minecraft så liksom... Det finns folk som är mycket mer intresserade av Minecraft och kan mycket mer än vad jag kan. Men i alla fall så vet jag det. Som sagt, det finns koppar, alltså what? Typ alla ores har bytt utseende. Say no more liksom. Och sen är det typ så här att de här nya grottorna... Men ursäkta! Gud, nu skräms när jag håller på och gör konstiga saker. Alltså de här nya grottorna, de är liksom helt bananas. Man kan hitta typ kristaller i någon konstig... Alltså det finns så mycket, jag fattar typ ingenting själv. Vad håller jag på med ens? Vi ska göra en ugn, tänkte jag. Davan brukar säga att man ska göra en blast furnace och typ så här en smoker och sådana saker. Men jag kan ju inte leva med det här med att någon ska hålla på och knacka hela tiden. Vi gör vanilla, bara köttafjut. Så. Det här är ju en snapshot. Och ni vet väl vid det här laget vad det innebär. Liksom, att det är inte Minecraft, det är inte färdigt än. Så det här är liksom testversionen av Minecraft. Så en sak som jag har märkt är att det är rätt så borkt. Alltså, på tal om borkt. Ser ni? Alltså det här är liksom, det finns liksom vattengrottor. Och det är vad vi har här just nu. Det kommer hjälp mig liksom. Kan jag säga att, där har vi koppar till exempel. Alltså spännande. Kan jag säga att det är liksom ingen bra idé. Man heter Kim och bara dyka ner i mitt är det här. Utan att ha någon idé. Man måste tänka på luften och sådana saker. Men jag måste titta också lite. Men alltså ni ser själva, spännande. Så här har vi, ja precis, här har vi den här biten. Och det är liksom som en mindre, för de här grottorna nu, den här snapshoten, de är ju sjukt stora. De är bananers är de. Här har vi iron, gud vad ful den är, hatar den. Nej men alltså, var ska jag ta vägen? Jag kan inte hålla på så här. Där till exempel. Kan man få luft av det där, jag hoppas det. För att nu, I made it to this liksom. Yes. I den här snapshoten i alla fall, då vet jag att man kan använda sig av dörrar och sådana saker under vatten. Så prisa herren och allt det där man brukar säga. I love that, men jag gissar på, jag har en känsla av att eftersom att det här är en grej nu, ni ser själva, fan vad vackert det här var ändå. Att de liksom, de tänker ju att nu ska det vara mer, man ska kunna vara under vatten och man ska mina under vatten och sådana saker, så vem vet, alltså hysch hysch, men de kanske kommer ta bort den här dörrgrejen under vattengrejen. Vad vet jag om livet? Jag hoppas inte dock. För att jag är spoiled och gillar när det är enkelt för mig. Nu börjar vi prata lite mer. Alltså, jag vet inte ens vad man ska göra med den här kopparn. Och den är så ful också. Men jag blir nervös på riktigt här. Liksom jag känner inte att jag är redo att hantera livet. Death from above. Som Davan skulle ha sagt. Kräppor. Kräpps överallt. Buttis också. Slut! Lägg av! Skaff liv. Puss, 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 puss. Puss, puss. Ät ruttet. Alltså undrar om man kan ta koppar. Titta!
Jag har ju ingen aning, jag vet inte vad jag håller på med. Jag är bara här och glad liksom. Och så smälter man det. Kan man göra armor? Jag har ingen aning. Jag är bara här och glad, sa jag ju. Jag vågar inte, jag vill hem. Jag har lite resources. Jag facklar. Kan fackla upp här på vägen så att jag kommer ju inte jag kommer ju inte glömma bort vart jag hittar den där grottan. Jag menar liksom, där bor jag. Sweet dreams are made of this. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jo, vi kan ju ta och smälta det bara för att science, I guess. Wow. Och nu då? Gå in på boken eller? Titta, block of copper. Kan ju verktyg? Nej, alltså vet ni vad? Jag tror inte, man kanske inte kan göra någonting än så länge. Nej, ni ser ju själva. Den kanske bara är där lite för snyggt än så länge och så kommer det utvecklas snart. I don't know. Och sen kan vi göra skor. Nej, man kan bara göra block of copper, hörni. Och vet ni vad? Det suger. Arnold. Ja, men alltså snälla. Du är full, okej? Okay? Go home, träd. You are drunk. Ha. Gall. Ja, hörni. Allt jag vill säga är tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att liksom några åtminstone kommer uppskatta det här. Även om det är så att liksom... Ja, det här kanske inte är det superönskade på min kanal. Ni kanske vill se mer med Davan, mer busigheter och sådana saker. Men som jag sa innan, liksom, att det enda jag kan göra är ju faktiskt göra mitt bästa. Och jag tänker att jag tror att alla blir ju glada om det kommer någonting på min kanal. Liksom. Någonting underhållande. Men alltså, om man bara muckar med mig. Alltså verkligen, han verkligen råmuckar med mig här. Men tack så mycket i alla fall för att ni kollade på den här videon. Stay strong and power, hejdå!